Bingolotto presenteras av Volkswagen Personbilar, Fritidsresor, Sensimar Resorts, hotell för vuxna, cdon.com, ett varuhus på nätet, och Viking Line, kryssningar till Åland och Finland. Välkomna till Bingolotto denna första söndagskväll i juni. I kväll möter ni nyblivne svenske mästaren från Frölunda, ingen mindre än lagkaptenen Joel Lundqvist. Vi svänger också våra lurviga tillsammans med Donnes. Delar av Dritters och Titanics bjuder också upp till dans. Erika Sjöström och Maria Rolf är på plats. I vinstväg har vi också bullat upp rejält. Eller vad sägs om bilstegen, fritidsresan och den alltid nyladdade färgfemman. Och trampandes i kulisserna, programledaren att räkna med, Ingvar Oldsberg! Ja, tack så mycket. Tack så hjärtligt. När högsommaren anfaller oss utomhus så vill jag påtala att det också är en alldeles påtaglig värme här i direktsändningen i studion i Göteborg. Det handlar alltså om Bingolotto. Men under den här eftermiddagen så har det också handlat om fotboll och Sveriges genrep inför Europamästerskapen som börjar för Sveriges del den 13, det vill säga nästa måndag, mot Irland. Men idag var det Wales och Sverige vann med 3-0. Målskyttarna Emil Forsberg, Mikael Lustig och John Guidetti. Och Sverige spelar i EM. I studion här i Göteborg spelar, mina damer och herrar, Donnes från Perstorp. Det var bra det, Donnes. Tack så mycket. Apropå det jag sa om fotbollen, så EM är naturligtvis någonting som intresserar oss. Och vi har fått den här tröjan från det svenska landslaget, signerad som ni märker av samtliga spelare. Erik Hamrén och Albeck har varit oss väldigt behjälpliga och fixat den här tröjan, landslagströjan, till oss. Jag vill nu, för någon av er ska få den här tröjan i avslutningsprogrammet den 19 juni. Men då får ni skicka in motiveringar om varför ni vill ha tröjan. Så väljer vi bland motiveringarna och så ser vi vem som får den. Men vad ska ni skicka dem då? Jo, skicka dem till mig, till ingvar@bingolotto.se, och sen får vi se vem som får den här tröjan den 19 juni. Jag hänger upp den på nytt. Vill ni vinna ikväll så gäller det att du sitter inne med en lott, naturligtvis, så självklart. Om du saknar en sådan så går det utmärkt att skicka texten info till 72030 eller gå in på bingolotto.se så är den saken fixad. I sportbaren hittar vi ändå en vinnare i form av kvällens finalspelare, mina damer och herrar, Hans Löfqvist från Hörby. Som sitter där tillsammans med serbon Inger. Men i sportbaren finns också två skönsjungande tjejer, nämligen Erika Sjöström och Maria Rolf, som ska underhålla oss lite senare. Hej och välkomna. Men nu till kvällens första vinstchans. Det handlar om jackpot-hjulet. Vi startade nu och som ni ser är vi redan uppe i över en halv miljon, nämligen 525 000 kronor. Och det tickar på under programmets gång. Och ni ska ringa 099 315 80 så kan det bli en rejäl slant. Förutom det här jackpotten så är det ju 50 000 på varje segment i övrigt. 099 315 80 är alltså telefonnumret. Mina damer och herrar och ungdomar. Han kom från Järpen i Jämtland, flyttade till Göteborg. Ishockey har blivit hans liv. Med största nöje
respekt och glädje välkomnar jag den svenske mästaren i ishockey från Frölunda, Joel Lundqvist. Ja, men den pokalen måste vara så god och sitta ner. Du ser alltså, och pokalen har du med dig. Ja, det är min kompis här. Det är det? Ja. Är det du som får ha den hemma? Nej, tyvärr inte. Utan den står på vårt fina kontor från Laborg Campus där och glänser. Ja. Du sitter här och glänser. Och med all rätt måste jag säga, för att vi ska ta och titta på det som är anledningen, den direkta, till att ni blev svenska mästare i ishockey. Nämligen den avslutande scenen i finalen mot Skellefteå. Frölunda, svensk mästare. Det är ett faktum nu efter 5-3 i den här femte SM-finalen mot Skellefteå. Totalt 4-1 i matchen för Frölunda. Vi hittar ett sätt att vinna, som det har varit hela året tycker jag. När det gäller som mest, då får vi fan till det. Det blir vad det blir i sådana där situationer. Det är oartikulerat, men man märker ändå glädjen och inlevelsen. Ja, verkligen. Det var inte mycket röst kvar där och där hade firandet bara börjat. Rösten var inte riktigt kry efter några dagar sedan. Hur lång tid tog det innan den kom tillbaka i den klass som den är nu? Men det tog några dagar, helt klart. Men nu är det vardag igen och kroppen har återhämtat sig. Ja, jag har ju en vattenflaska stående i bild också. Ser ju så dumt ut om den står intill pokalen. Det är värdighet och ja. Det andra är trams. Så vi har ju ungdomar från Frölunda här i studion. Mycket välkomna grabbar från 2006 som är här för att hylla dig. Hur kom det sig att ni tog hem det i år? Ni vann alltså SM-guld 2003, 2005 och så var det ett långt uppehåll, men så var det dags igen. Anledningen? Ja, det är ju flera olika faktorer självklart, men just att gruppen, laget, härliga killar att jobba tillsammans med och skadefria en annan viktig del, att man går in i ett slutspel och kan använda alla. Så att vi byggde upp någonting under hela året och var som starkast i slutet på säsongen, så att underbart. Fantastiskt måste jag säga. Jag vet att du var på Håkan Hellström på Ullevi igår. Hur var den stämningen jämfört med den som ni skapade i Skandinavium? Det är svårt att jämföra kanske, men just den här när man presterar så för publik så går man in i sin bubbla, så att det är rätt häftigt att få stå utanför den bubblan och uppleva en sån stämning som Håkan skapade igår på Ullevi. Det var helt fantastiskt. Du, för din egen del, jag menar det är intensivt och det är 55 omgångar i grundserien och så är det 7 matcher sen i slutspel och sånt där. Men är det någon period när du får ta det lugnt? Är vi inne i en sån period nu? Nej, vi fick våra 3 veckor efter guldet här och sen har vi kört stenhård fys sen dess. Så att det är juni ut, sen har vi 4 veckor i juli då, som blir lite mer egen träning. Men ren semester kanske vi inte ska kalla det, utan mer eget ansvar. Och då går det inte att maska? Nej, vi brukar avsluta med tester i juni och börja med dem i augusti. Så att då ser man vilka som har maskat då. Du, här går inte heller att maska. Inte för er i studion, inte för er där hemma heller. För här kommer ettans bingo. Vi drar igång första bingon friskt med sport- och fritidsprylar. Fortsätter med en ny teknik till hemmet. Och dessutom hittar vi 15 000 kronor till inredning. I potten ligger en weekendresa till Paris. Och här finns också en semesterresa till valfritt resmål. Vi avrundar med en rejäl kontantvinst på hela 50 000 kronor. Lycka till! Då inleder vi kvällens första bingo med följande kombination. Gustav 47, 4, 7. Och Donnes beledsagar oss musikaliskt genom bingo. Olof 73, 7, 3.
Vi har Gustav 55 femma femma. Bertil 4, en enkel 4. Olof 69 sexa nia. Bertil 1, enkel 1. Ingvar 19, 1, 9. Gustav 57, 5, 7. Niklas 32, 3, 2. Bertil 5, en enkel 5. Här ser vi Frölundas ungdomar, födda 2006. Ingvar 25, 2, 5. Olof 75, 7, 5. 099 432 32 handlar det om du får bingo. Niklas 40, 4, 0. Landslagströjan den signerade. Ingvar 24. Gustav 51, 5, 1. Ingvar 26, 2, 6. 099 432 32. Bertil 8, en enkel 8. Ingvar 18, 1, 8. Ingvar 17, 1, 7. Olof 67, 6, 7. Ring 099 432 32 vid bingo. Niklas 44, 4, 4. 099 432 32 handlar det om i bingo. Bertil 12, 1, 2. Bingo blev det där, och det blev bingo för tjejerna i baren också. Det var fantastiskt bra. Det ja. Var det Maria som fick det? Ja. Hur mycket blev det då? Om du ropar till mig. Få Sverigelotter. Okej. Okay. Men det är ju jättebra. Du fick inget. Det var nära. Det var nära. Ja. Tack så mycket Donnus för musiken där. Och som sagt, jackpotten tickar på och tar nu chansen att vinna storkovan på över 500 000 kronor. 099 315 80 är numret, och alla med lott får lov att ringa. Ishockey. Vad har du för idol och förebild? Ja, jag har haft en genom hela min karriär, Peter Forsberg. Och varför just Foppa? Han slog igenom när jag var kanske 10-11 år. Och just sättet han var på, både på och utanför isen. Jag har alltid gillat hans stil. Så att just det fysiska och sättet han spelar på var fantastiskt kul att kolla på. Vi ska nu kolla på en hälsning som Peter Forsberg har till Joel Lundqvist. Tjena Joel, Foppa här.
Först vill jag säga grattis till att du får sitta nära Ingmar Oldsberg. Det är få förunnat, ska du veta. Sen vill jag även säga grattis till både SM-guld och CHL. Ni Frölunda hade en helt fantastisk säsong. Väl värde allting, måste jag säga. Fast det känns svårt att nämna SHL i dagsläget som modigt. Sen vill jag även säga tack för de orden du sa till mig på tröjhissningen där hemma i Fjällräven Center. Det kommer jag ihåg fortfarande. Det är otroligt schysst, även fast ni förstörde kvällen totalt. Ni slog väl oss med 6-1 den aftonen. Sen vill jag också säga att jag gillar den som hockeyspelare. Alltså. Varenda match, varenda byte, varenda situation så ger du allt. Det är därför laget. Jag kan vara en grym ledare i omklädningsrummet. Du ska vara otroligt stolt över din hockeykarriär, det måste jag säga. Ha kul ikväll, hälsa Ingmar och lycka till även i fortsättningen. Ha det gott, hej! Peter Forsberg, en ikon i svensk idrott, alltså fantastiskt, och vilka berömmande ord till dig. Ja, det var, jag blev helt rörd. Ja. Det var väldigt fint. Jag tackar så jättemycket. Och du var ju med vid det tillfälle när de hissade upp hans tröja i taket. Det var, ni mötte ju Modo då. Precis, och det var väldigt speciellt. Just att få de känslorna innan en match har jag nog aldrig fått så på en plan. Så att få se sin stora idol och hans tröja upp där. Och det var väldigt mäktigt faktiskt. Du, tack så mycket Foppa, och ha det jättebra själv. Foppa var ju videoskeplig i allra högsta grad och hade många rutiner och tics för sig. Har du några sådana inför matcher? Du vet att man ska följa speciella ritualer. Jo, man har sina små grejer som man kanske inte tänker på, men det är just för att skapa en trygghet och rutiner inför match så att man vet att det är något på gång. Vad gör du då? Nej, det är att man börjar värma upp exakt samma tid och man tar på sig grejerna i en viss ordning och slår i sargen x antal gånger. Så där, så att man är inte så medveten om det, och det kanske är tur. Då skulle man bli knäpp. Jo, men omgivningen märker det säkert. Förmodligen, men de håller sig på avstånd. Ja, det gör de. Du, jättetrevligt, och vi får ju tillfälle att prata vidare här. För nu tror jag att det är ett samtal på vägen. Vem är det vi har med oss nu? Hallå där! Hallå! Hallå, hallå! Vem är med oss? Tom. Är det Tom? Ja. Vad heter du med då? Tom flygar från Krylbo. Från Krylbo, det är ju, har ju med På spåret att göra. Jaha. På 10 poäng. Okej. Okay. Ja, det var väl en knutpunkt. Ja, det var det en gång, ja. Ja, det var det en gång i tiden. Och nu är det en centralpunkt i tillvaron. För nu ska du få välja låda, Tom. Ettan, tvåan, trean, fyran, femman eller sexan går till Tom. Och jag hoppas att det inte blir en tom låda. Ja. Ja. Nummer tre. Nummer tre. Kör vi. Åh, det är färgfemman. Björn Åker. Björn Åker rattar in på sedvanligt behagfullt maner in denna färgfemma. Du får hälsa till Tom. Björn Åker, han känner jag. Vad säger Björn Åker? Jo, vi ska hälsa till Tom Flygare i Krylbo. Ja, Björn Åker säger så. Ja. Tack. Grattis. Ibland det händer saker i direktsändning. De känner varandra. Ja. Ingen kan förstå varför. Nu börjar vi, Tom. Vad börjar du med? Vi kan ta nummer 13. Nummer 13? Ja. Jo, det är klart du känner Björn Åker. Det är en härlig kille. Ja. Du, vet du vad vi börjar med? En Volkswagen Passat. 329 000 kronor är den värd. Men var det väl bra? Ja, men det var väl jättebra. Det var jättefint. Har jag massa guld i året kanske? Det borde ju glida av här. Du, vad tar vi som nästa? Vi kan ta nummer 25. Nummer 25. Långt här nere i hörnan, men det är lite långsamt. Du får mat för 25 000. Kan du bjuda hem Björn Åker någon gång? Jag får göra det. Ja. Vad tar vi nu, Tom? Vi tar nummer 1. Nummer 1. Ja, där tog det slut.
Nu blev det en polo där. Men du har ju redan en Passat. Mm. Det var väl jättebra. Mat. Tack så mycket. Vad sa du? Får tacka så mycket. Ja, tack så mycket själv. Du Ingvar, ja. Jag säger en sak åt dig. Ja. Du och jag var på samma fest i Hagfors på 90-talet. Var vi på samma fest på 90-talet? Ja. Oj, oj, oj. Ja, den kommer jag ihåg, för jag har inte varit på någon sedan dess. Nej. Det var du och Ingvar och Julie. Ja, ja. Ha det bra nu, vi snackas vid sen. Ja, det är bra. Tack så mycket. Ha det gott. Tack, ja, tack, tack. Det är underbart. Både mat och Passat. Vem har vi nu med oss? Staffan Bengtsson från Svenljunga. Ja, Svenljunga, det är inte så långt härifrån. Nej, det är det inte. Och där tåget stannar till. Ja, det finns inga tåg där längre. Det finns inga tåg längre i Svenljunga. Nej. Det är nedlagt allting nu, både Krylbo och Svenljunga, allting. Ja, precis. Du, vad gör du till vardags? Nej, jag jobbar på TGB som gör betongväggar. Okej. Okay. I Framo. Ja. Du, nu hoppas vi att du... Med lite jänkebilar på fritiden. Åh, vad härligt. Vilket härligt ljud och brum det är utav dem. Jajamän. Du, ettan, tvåan, fyran, femman, sexan är alternativen för Staffan. Och ja, du säger vad då? Vi får göra med frugan lite här med. Ja. Ja, vi tar sexan. Ja. Var det första gången du frågar frugan och hon svarar det? Ja, precis. Det är bra. Nu får du allt till köket. Titta här. Okej. Jättebra. Ja, det är ju massor med grejer, vet du. Du har säkert ett kök där hemma som du behöver fräscha upp en del. Vitvaror, ny ugn, ny spis. 20 000 kronor till ditt förfogande. Toppen. Ha det gott nu. Och tackar så mycket. Hej, ha det bra. Hej. Hej. Och nu ska vi titta på denna utlottningen. Varsågoda. Sporta är ju verkligen en härlig fritidssyssla. Dels om du själv är utövandet. Och sen den där sköna, avslappnade känslan efteråt, när man pustar ut och bara är så där jättenöjd. Här kommer ett bidrag på 2000 kronor till hela 24 stycken sportiga vinnare. Då ska ni ha något av följande lottnummer oavsett serie. 14 842 31 461 29 617. Jo men, nu ska vi ta och påminna om, och det här är viktigt faktiskt, påminna om jackpot-hjulet. Glöm inte att det är alla som har lott till kvällens omgång får lov att ringa in på jackpot-hjulet 099 315 80. Och ni ser själva hur beloppet bara tickar på och är nu uppe på 532 000 kronor. Nu ska vi ha underhållning här i studion. Mina damer och herrar, ni har redan hört om inledningen av programmet. Nu får vi ännu mer musikgodis. Donnes, varsågoda. Jag förlorar matchen om jag stannar kvar. Yeah.
att vara fri. Har gjort som jag vill, kanske lite till. Struntat i om det blev fel. Ovationer, Donnes. Strålande, vad härligt. Och det där kan väl du bedöma, Joel, för du har ju lirat själv musikaliskt. Lite trummor och lite bas faktiskt, men inte på någon väldigt hög. Hade ni ett eget band? Jag och brorsan spelade en del när vi var yngre faktiskt. Men, du och Henke? Ja, ja. Men det tog stopp där också. Där också, det andra har ju fortsatt väldigt väl. Nu är det tvåans bingo, varsågoda. I tvåans bingo finns alla möjliga spännande vinster. Som kontantvinster på 15 000 kronor. Ny heminredning kan det bli, liksom 15 000 kronor hemelektronik. Eller allt du behöver till köket för lika mycket. En valfri semesterresa värd 20 000 finns också. Och toppvinsten är en ny bil. En Volkswagen Passat värd 329 300 kronor. Ja, det är klart. Så där då ska vi se. Tvåans bingo inleder vi med Gustav, 54, 54. Ingvar, 26, 2, 6. Gustav, 55, 55. SM-guld i publiken och var härligt att ha fans överallt. Bertil 4, enkel 4. Niklas 37, 3, 7. Olof 63, 6, 3. Finalspelare med särbo, skulle jag säga. Olof, 71, 7, 1. Bertil, 11, 1, 1. Ingvar, 27, 2, 7. Gustav, 59, 59. Vi har Olof, 74, 74. Där är Klubb Pärlan från Sandviken. Bertil 2, enkel 2. Mycket välkomna där. Bertil 1, enkel 1. Niklas 39, 3, 9. Gustav 51. Om ni får bingo så ringer ni in på lådorna. Då ringer ni 099 432 32. Niklas 35, 3, 5. Ingvar 30, 3, 0.
Bertil 9, enkel 9. 099 432 32. En färgfemma är ju kvar. Bland annat Ingvar 21, 21. Bertil 15, 15. Sitter Erika och Maria som fick bingo förra gången. Kanske en upprepning på gång. Olof 75, 75. Ingvar 24, 24. Åh, Björn Åke i bild. Olof 65, 65. Han har inga hårda arbetsdagar. Niklas 38, 38. 099 432 32 är numret ni ska ringa om ni har bingo. Här kommer Gustav 56, 56. Bertin 3, enkel 3. Och där kom också bingot. 099 432 32 handlar det om. Tack Donnes. Glöm nu inte bort jackpot-hjulet. Alla med lott har lov, får lov att ringa 099 315 80. Och det kan ju bli ett rejält tillskott på semesterkassan, eller vad ni nu vill använda pengarna till. 099 315 80 är alltså numret. Och alla med lott får ringa. Joel, du bor nu numera ute på Hönö, bit utanför Göteborg, i Göteborgs skärgård. Hur är det? Det är ju en bit ifrån, ska vi säga, hetsen då. Ja, det är det som är skönt, att man, ja, man lämnar lite hetsen bakom sig och kommer ut och lever ett härligt familjeliv, så att trivs fantastiskt bra. Du och tre barn har du, och en av grabbarna, ja, den enda grabben, för det är ju två flickor i övrigt, kan bli en hockeyspelare. Ja, vi får se. Han gillar det verkligen än så länge, men han fyller 5 nu i veckan här, så att karriären är inte så lång än så länge. Nej, det har inte börjat. Men det börjar ju tidigt för din del också. Jag menar, ni var inte gamla när ni kom med pappa ner till Göteborg för att se Frölunda. Du, för Viktor, har du snickrat till någonting själv? Ja, jag gillar att greja lite där hemma, så det har blivit en liten miniplan där vi kan stå och dribbla och skjuta lite och sådär, så att det... Man vet vad man ska göra på eftermiddagar och kvällar när man kommer hem. Ja, men du har inte spolat upp det så att det är is där, utan det är... Vi hade faktiskt lite is i januari. Ja, när det var två fina veckor här med vinter, då blev det lite is där. Så att det var som att växa upp själv där. Det var fantastiskt. Ja, för det, din del, du har sysslat med fotboll. Och var naturligtvis med Åre och Järpen, så var utförsåkningen också relativt nära kanske? Absolut, jag växte upp i Åre, så att man föddes ju in i slalomklubben där. Men ja, visste tidigt att det var kanske inget vi ville satsa på, varken jag eller min bror då, så att, men vi åkte och tävlade en del fram till var 10-11 år där. Ja. Vi är glada över att du valde den andra satsningen. Nu ska vi erbjuda en satsning här. För du var ju nära att vinna skytteligan i år. Och vi tänkte sporra dig inför nästa säsong. Och möjligen också sporra ett antal föreningar där ute. För varje poäng du gör under hösten så slänger vi in 5000 kronor i en pott. Denna pott... Den här potten lottar vi sen ut till någon förening i Bingo Lottos uppesittarkväll dagen innan julafton. Det blir väl kul. Det blir spännande, absolut. Jag hoppas vår tränare Roger Rönnberg sitter och tittar, så han kommer spela med extra mycket nu till hösten. Då. Du, nej, men, ja, men det är riktigt. Ja. För att, men, det blir lite press nu ändå. Ja, men vi har ganska mycket press ändå, så att det är ingen fara. Nej, men det är ju så. Jätteroligt, och det ska bli skoj att följa det. Spelar du själv på uppesittaren?
Spelar du bingo? Absolut, ungarna älskar det faktiskt. Det har blivit en tradition att vi köper lotter och sitter där på den 23. Så att det hör till nu. Tänk om Skärgårdens hockeyförening där ute på Ökerö vinner. Ja, det vore något. Ja, det absolut, vore... så att jag får se till att prestera här till hösten nu. Hur många poäng brukar du hamna på? Är det runt 20 eller? Ja, halvvägs in i säsongen, ja, bör man ju ligga där någonstans, ja, om man ska vara nöjd. Men vi får se. Då är det ju, det gånger 5 är ju 100 000 kronor. Nu har vi en utlåtning. Titta på det här. Nu ska vi låta ut en semestervecka i stuga. Platsen är Åland och jag hoppas vinsten här ska duga åt både man och fruga. Värdet är 20 000 kronor och vi drar hela 8 stycken vinnare. Vi ska ha följande lottnummer oavsett serie. 57 338. Ja! Vem har vi med oss nu? Hallå? Hallå? Vem är det? Hallå, ja. Ralf heter jag. Hej! Var finns du någonstans? Ja, i Månsåsen. Det ligger faktiskt inte så väldigt långt från Järpen. Nähe, vet du vad det är, Månsåsen? Jag känner faktiskt inte till Månsåsen, om jag ska vara ärlig. Men det kan vi göra framöver. Om Ralf nu ser till att vinna någonting riktigt stort så börjar ju snart skriverierna om detta. Vad vill du börja med, Ralf? Ja, jag tar 4. Du tar 4. Vad sysslar du med? Vanliga fall? Ja, jag är journalist. Är du det? Vad roligt, då kan du ju skriva om det här själv. Ja. Som en upplevelse. Ja, jag lär väl bli tvungen att göra det. Ja, du. Månsåsen och Ralf, nu hoppas jag det blir någonting bra. Det blir bilstegen. Nu hoppas vi på att det här leder fram till en bil till Månsåsen. Här finns bilar här uppe. Där uppe är det 3 och där är det 2 och där är det 1. Men vi börjar där nere och jag kan vända på A för där har du inga alternativ. Och då har vi mat, 5 000 kronor. Sen Ralf, får du välja B eller C? Ja, vi tar B. Vi tar B. Och vänder jag på den, då ser vi att det är kontanter 5 000. Nu är vi framme vid de intressanta raderna. Här finns en bil någonstans här. David, Erik, Fredrik. Ja, vi tar det. Det som är David, sa du, va? Ja. Ja. Se om bilen kommer här. Där ligger sport och fritid, 5 000 kronor. Här uppe på denna raden gömmer sig 2 stycken bilar. Gustav, Harald, Ingvar, Johan. Ja, vi kör G. G. Du ligger kvar på ytterkanten. Och det leder fram till hemelektronik, 10 000 kronor. Men du vet, bilmöjligheten finns ju kvar på den övre raden. Kalle, Ludvig, Martin, Niklas, Olof. Ja, vi kör K. Du vill ligga kvar här i ytterfil. Ja, då tar vi det. Det gav utdelning! Volkswagen Passat! 329 000 kronor! Ja. Grattis till Månsåsen! Tackar! Det är bra. Och det här behöver du inte skriva hem om. Det kan du skriva om för alla i närheten. Ja. Ha det gott nu! Hej, hej! Det var roligt. Det var roligt att Ralf fick bilen där. Vem var ju med oss nu då? Ja, det är en kille som heter Rune. Var är du ifrån? Bromma. Ifrån Bromma? Där är man ju väldigt ofta. Jag förstår. Jag tycker det är en plats som är... Jag tycker att den platsen är både upp och ner. Ja, det är mest upp. Ja, det är mest upp. Ja. Ja. Du. 1, 2, 5. Ja, vi provar väl 2:an då. 2:an. 2:an tar vi. Nu hoppas vi. Det är ju en färgfemma kvar, vet du.
Jag vet. Det här blir fritidsresan. Och bravo Björn-Åke. Det där var inte stora marginaler, men du klarade det. Och sen ska du veta det också då. Vad gör du till vardags nu då? Vad sysslar du med, Rune? Jag är kamarit, jag lagar vitvaror. Jaha, okej. Du, vi ska säga att vi skickar med dig en reskassa. A, B eller C, så vet vi hur mycket det blir. Vi tar Bertil. Bertil. Tack. Som i Bromma. Du får med dig 10 000 kronor. Och sen snurrar jag på hjulet då. Är du beredd? Jag håller i mig. Ja, gör det. Så. Ja, tack. Nu är det spännande att se. Medelhavskryssning för 35 000 kronor. Bugar och tackar. Jo, men det var väl bra. Ja, mycket bra. Och jag kan upplysa dem att flyget lyfter från Bromma. Ja, så pass. Ha en fortsatt trevlig dag. Ja, det tar man på dig. Hej då, hej. Tack, hej. Nu ska vi ta och köra ytterligare en utlåtning. Resor. Nu blir det en vinst av kolossalt format. Solbad och ljumma vindar, en semestervecka på Rhodos tillhör det goda här i livet. Vi drar nu två vinnare som får varsin resa värd 20 000 kronor. Och det blir ni som har följande serie- och lottnummer. 2271, 19140, 2272, 11879. Här vinner folk hela tiden. Medelhavskryssningar och bilar i parti och minut delar vi ut här. Och nu ska vi se vad jackpothjulet har att erbjuda. Vem är med oss? Ja, det är Kenneth från Stockholm. Hej Kenneth, mycket välkommen. Tack för det. Du ser själv alltså. Nu ligger det på 539 000. Och det är ju på tre platser. Men 50 000 kronor är ju en garanti under alla omständigheter. Ja, det låter bra, Ingvar. Har du sett matchen idag mot Wales? Jajamän, det var fantastiskt. Vad härligt att Gudetti gjorde mål igen. Ja, det var första, va? Ja, det var första där. Du, men nu snurrar jag på det här hjulet, jackpotten, och så hoppas vi verkligen. Tänk om den kommer att landa på 539. Ja, det är inte dumt. Det blev ju 50 000 kronor. Ja, det är inte dumt alls. Nej, det är det väl inte. Vilket lag håller du på i fotboll? Ja, jag håller på Sundsvall. Ja. Det är bra. Och du tycker om räkor, förstår jag. Räkor i alla tider, så du. Nu, då skickar jag 3 kilo till dig. Tack för det. Ja, det är bra. Ja, det är fint du. Ja, tack så mycket. Och dessutom 50 000 kronor som du vann där också. Vi ska fortsätta med underhållningen här. Jackpotten har vi. Ja, vi fortsätter med jackpotten. Det är bra. För den fortsätter att ticka upp som du ser. Och så är det ytterligare någon som kommer att ringa lite senare. Och så ser vi om vi får ut den där jackpotten i afton eller om den fortsätter. Ni har sett dem tidigare här i baren, i Bingolotto. Nu står de på plats och ska framföra en rykande färsk duett. Mina damer och herrar, här är Maria och Erika. Har ett liv så underbart. Nu står
Och Erika och Maria är till vardags i Titanics och Erika i Drifters. Strålande, jättebra. Tack ska ni ha. Jag vill ge er följande fanfar. Så, nu ska vi spela finalspelet. Hans Löfqvist från Hörby finns redan här nere. Tjänare, hej. Hej. Om vi ska, vad är du för en kille? Ja, jag är en början på att bli en pensionär om 2 månader. Det kan man inte tro. Tackar. Nej, absolut inte. Men vad jobbar du med nu då? Nu är jag chaufför på ett åkeri i Hör. Ja, ja. Härligt. Mm. Jag var där på Ringsjön runt igår. Ja, men jag cyklade inte själv. Som alla kan se. Vi kan vinna här i finalspelet. Det är ju 2 miljoner kronor. Du är garanterad 100 000 kronor. Det handlar om högre eller lägre på korten. Och du får göra en felsägning. Och vi börjar med vad tycker du? Det är kortet här. Lägger vi upp startkortet. En knäckt. Ja, det är inte. Ett kort tar vi. Kör vi den. Kör vi den där, och förutsättningarna är nu att 3 högre och 9 lägre. Då satsar vi på det. På lägre? Ja. Då tar vi det här. Varsågoda, och det är lägre och du har 200 000. Vi kör ett till. Tack så hjärtligt. I det här fallet ska du veta att 7 är högre och 4 är lägre. Då kör vi inte på det, då tar vi högre. Då tar vi högre. Högre än 6:an ger 300 000 kronor. Och det är 7. Bravo! Det där lägger vi i position. Här är 6 högre och 4 är lägre. 6 högre, 4 lägre. Just det. Vi kör högre i alla fall. Ja, högre. Och då är det 400 000 kronor det handlar om. Ja! Ännu ingen felsägning och ett nytt kort. Det är jättebra. Du har ju ditt livs kärlek med i studion. Ja, i särbo. Kan ni bli sambo om du vinner det här? Jag har frågat henne, så hon var inte tveksam i alla fall. Nej. Du, 4 högre, 5 lägre. Vad säger du? 5. Jag chansar på ett lägre. Lägre än klöver 9 för 600 000 kronor. Och det är lägre. Kanon. Ett nytt. Ja, det här du. I det här fallet är 7 högre och 1 lägre. Ja, då satsar vi på högre. Högre för 800 000 kronor. Och det är kung.
Och vi tar ett nytt. Nu har du 800 000. Nu är det miljonen som vi går upp till. Ett i högre och sex i lägre. Då tar vi lägre. Då tar vi lägre. Då kollar vi här. Lägre än kung? Nej. Ja, men å andra sidan är det ju välja en felsägning, men det är bara att... Vi kör en till där. Ja, det gör vi där. Ja, visst. Och där är vi ju inget i högre och sex i lägre. Då tar vi det. Då tar vi det lägre. Det var så du menar. Ja. Fyran, 1 miljon. Du kan ju ta fram ett kort till. Det. Nu får du ju stanna om du vill. Tack. Men här är 4 högre och 1 i lägre. Du, tack ska du ha. Ja, aldrig varit till dig med. Ja, grattis. Ja, grattis. 1 miljon kronor till Hörby. Och vi ska skriva ner det här. 1 miljon skriver jag med bokstäver. Så. Jo, han vill gärna och sen så, och gratulerar jag både till pengarna och till att ni blir sambo. Skål. Ta nu och titta in i era tv-apparater så får ni reda på vem som får komma hit framöver och spela finalspelet. Varje vecka spelar vi finalspelet här i Bingolotto. Spelet som kan ge hela 2 miljoner kronor till en lycklig vinnare. Titta på framsidan av lotten. Du som får komma hit ska ha följande serie och lottnummer. 2272, 28091. Underbart! Vad härligt, miljoner. Ja, det var inte dåligt. Nej, det var inte dåligt. Du gör ju fantastiska insatser, du och din brorsa, tycker jag, för hockeyungdomarna ute i skärgården och överallt, och har en hockeyskola där. Berätta lite. Ja, precis. Vi har samarbete ihop med Frölunda och skärgården då. Hockeyskolor för ungdomar. 4 veckor utespelare och 3 veckor för målvakter då. Så att, det är en väldigt uppskattad skola. Du, och att du orkar med och engagerar dig också i det är ju verkligen berömvärt. Först din egen aktiva karriär och så detta. Ja, man får planera lite. Den ligger ju mitt i min semester där. Jag har ju 4 veckor på sommaren och den ligger precis där. Så att man får en förstående familj också så att man kan vara med och stötta upp där också. Ser man tidigt om de är talanger? Ja, det är klart vissa kan sticka ut, men just vi bedriver den för att vi vill ha den här sommarhockeyskolan med mycket glädje och gemenskap där ute. Ja. Så att, det är det vi trycker på. Sen självklart ska det vara en bra skola och det är kul att se alla bra spelare som finns. Det är underbart, fantastisk insats. Jag vill ta påminna om landslagströjan som hänger där. Skicka in era motiveringar till ingvar@bingolotto.se och skriv vem ni tycker ska få just den här tröjan. Och dessutom, glöm inte av nu att ni fortfarande har chans att vinna jackpotten denna afton. Den snurrar ju på. Alla med lott får ringa 099 315 80 är numret. Här kommer nyheterna. Vi är tillbaka här om en halvtimme. Bingolotto presenteras av cdon.com, ett varuhus på nätet, och Viking Line, kryssningar till Åland och Finland. Jojomän, gott folk! Då är vi tillbaka. Bingolotto denna afton med Joel Lundqvist i studion och Donnes orkester där borta. Och har ni en lott i er hand så får ni lov att ringa in på vår jackpot. Och telefonnumret ni ska ringa är 099 315 80 och summan är nu uppe i 556 000 kronor. Landslagströjan, fotbollströjan inför Europamästerskapen har vi ju här. Och här kommer en liten hälsning från Marcus Allbäck.
Hej, nu har våra spelare i svenska landslaget signerat denna tröja. Nu ska ni skicka in en nominering till Bingolotto om vem ni tycker ska vinna tröjan. Jättebra, Marcus. Tack så mycket, Marcus Albeck och Erik Hamrén, och lycka till där nere nu med matchen den 13 juni när vi börjar EM-spelet. Skicka in era motiveringar till ingvar@bingolotto.se och så skriver ni vem ni tycker ska få just den här tröjan. Vinnaren presenteras i säsongsavslutningen den 19 juni. Och seger idag för Sverige med 3-0. Nu ska vi ha bingo. Varsågod. Vi börjar vinstpresentationen med mat. Fortsätter med allt du behöver till köket för 5 000 och hemelektronik för lika mycket. Möbler och inredning kan det bli. Och här finns också den härliga dansbandskryssningen. Vi avslutar med semesterresan värd 50 000 kronor till valfri strand. Jojomensan, vi tar då treans bingo till Donners musik. Gustav 48 48. Ingvar 26, 2, 6. Niklas 32, 3, 2. Gustav 50, 5, 0. Niklas 44, 4, 4. Bertil 1, en enkel etta. Olof 61, 6, 1. Ingvar 24, 2, 4. Nybliven miljonär i studion. Bertil 13. Med numera sambon. Gustav 55, 5, 5. Ring 099 432 32 vid bingo. Här efter Gustav 49, 4, 9. Bertil 7, enkel 7. Niklas 40, 4, 0. Bertil 10, 1, 0. 099, 432, 32. Gustav 46, 4, 6. Ingvar 16, 1, 6. Niklas 41, 4, 1. Olof 74, 7, 4. 099, 432, 32. Ska ni ringa om ni får bingo? Här kommer Ingvar 19, 1, 9. SPF ifrån Breared ser vi i bild. Bertil 3, enkel 3. Gustav 51, 5, 1. 099, 432, 32. Olof 69, 69. Ring in, en färgfemma är kvar.
Niklas, 34, 3-4. Gustav, 52, 5-2. Nu är det bingo, bingo, bingo överallt. Bingo! Där är det bingo, precis överallt. 099 432 32. En färgfemma är kvar. Och sen gäller det att veta vad som ligger under lucka 1. Men det tror jag ni är varse. Donnes, strålande. Tack ska ni ha. Donnes har blivit nominerade som ett av tre band till Guldklaven. Ja. Och det, känner ni till det? Nej. Håll er väl med mig, för jag sitter med i juryn. Och jackpotten tickar vidare. Alla med låt får lov att ringa. Och telefonnumret är 099 315 80. Och nu tänkte jag, Joel, att vi skulle ha en liten tacklingstävling. Jag vet ju att du håller på och uppfostrar och lär ungdomar ute vid Öckerö. Men skulle vi kunna få in dig i den där ringen, så kommer Björn Åke och hjälper dig med en madrass runt magen. Ja. Spännande. Ja, och du ska alltså tacklas ur ringen. Björn Åke kommer fram nu direkt. Ja. Och så kommer ungdomarna ifrån Frölunda 06. Får ni ställa upp här? De ska som uppgift nu tackla Joel Lundqvist. Vi får ta en och en till att börja med. Ut ur den här ringen. Och så får vi se om ni klarar av det. Men vi får se det om ett tag. Ni kan äta godis under tiden, grabbar, så ni blir starka. Vi är strax tillbaka. Här ligger förväntan i luften i studion inför tacklingsduellen. Och nu återstår det bara en minut att ringa in på kvällens jackpot. Och telefonnumret är 099 315 80. Och alla med låt får lov att ringa. I rockringen med en bäddmadrass runt sig står nu alltså den svenska mästaren i ishockey, Joel Lundqvist. Och här står Frölundas framtid uppställda. Och så får vi se, kan ni tackla Joel ut ur ringen? Det är det det handlar om. Varsågod. Först ut där. Det gick inte. Och så kör vi en till. Nej. Nu får ni köra två. Nej. Nu får ni köra allihopa. Kom igen. Ja. Ja, det är bra, Joel. Härligt, härligt. De tackar dig i alla fall inte om kull dig. Bra jobbat. Jo, tack. Ja. Tack ska ni ha, grabbar. Ja, men det är härligt att du bjuder på det där. Är det så när du går ut och går iväg till affärer och rör dig på stan att de kan ta fel på dig och Henke? Ja, det händer en hel del åt båda håll. Vi är vana. Men det och kommer du till New York så kan de tro att du är Henrik som går runt här. Ja, och ibland spelar man ju med, för att vissa kommer så långt i sina samtal och berömmer och vad bra det var förra matchen och så där. Då vill man ju inte knäcka den personen och säga att man är den andra. Så att, då säger man bara tack och går vidare. Du, det är väldigt bra. Och brorsan gör ju reklam för shampoo Head and Shoulders. Som jag för övrigt inhandlar i stort sett en gång per år. Huvud och axlar, som vi säger på svenska. Jag kommer osökt in på den gamla barnvisan. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Man märker ju att det håller inte. Men av den anledningen har jag faktiskt gjort här till dig nu, Joel, ett eget märke. Du ska få ett shampoo som heter just knä och tå. Och det är så du har ett eget i livet.
Va? Tack så mycket. Ja, tack. Men inte nog med det. Beroende på att vi ju höll på att snacka om hur ofta jag använder saker och ting. Här är ett. Ingvars glans kan bli din. Ja. Och den heter Head and Polish. Ja. Det är bara Head and Polish. Ja, du får den också. Ja, tack. Ja. Vi har några i laget som börjar bli lite tunna. Så är de andra? Ja. Ja. Då får du en som är ännu tunnare. Ja. Vi ställer dem så att de så ser ja, det får vi tiden, vet du. Så. Bredvid pokalen här. Ja, så kanske. Ja, bredvid pokalen. Ja. Ja, tror de platsar in till den. Hallå, vem är det som ringer? Tack. Vem sa du? Vem är det som ringer? Det är Tommy Ripfjord. Var ringer du ifrån? Jag ringer från Halmstad. Håller du på HBK eller på Halmia? Nej, jag håller på Falkenbergs FF. Ja, Falkenbergs FF, jaha. Ja, de är härliga. Vad roligt att de är numera med i den högsta serien, Tommy. Ja, det kunde ju bara gått lite bättre för dem. Jo, men det kan ändra sig. Det kan du göra. Ja, det är det säkert. För dig kommer det att gå bra. Ettan eller femman? Ettan eller femman? Ettan. Ettan. Du får hästen. Titta på det här. Hej och stort grattis till dig som har vunnit hästen. För exakt en vecka sedan var det magisk stämning här och det var fullt med folk när Nuncio tuggade ner konkurrenterna och vann årets elitlopp 2016. Till tävlingen nu på onsdag här på Solvalla har hittat din häst och det är lillebror till självaste Panelumotör som tjänar nästan 9 miljoner kronor och han heter Trabant. Trabant imponerade förra fredagen när han gjorde debut för sin nya tränare efter lång vila. Och fyra Trabant kommer att debutera för Timo Nurmos med seger och som man gör det. Ja, vilken uppvisning det här var ju helt. Och nu startar han för spår 2 i V86-8, sista avdelningen. Och jag tror konkurrenterna kommer få jobbigt att tampas med Trabant. Om Trabant blir 3 eller sämre är du garanterad 25 000 kronor. Om han blir 2, då får du 75 000. Men vinner han, då blir det 125 000 och det hoppas vi på. Lycka till! Ja, då önskar vi att det blir 125 000 till grabben från Halmstad som håller på Falkenberg. Är du intresserad av trav? Ja, inte jag så där väldigt, men min hustru spelar. Ja, men då håller vi tummarna för din hustru. Har det gått nu? Du, Ingva, ja. Min hustru, hon tycker hon räcker. Din husun tycker de räcker. Ja. Då får hon ringa mig. Du är inte hemma. Nej, men du, vi skickar 2 kilo. Ja. Ja, det var jättesnällt. Ja, det är bra. Hej då. Tack ska du ha. Hej. Ja då. Vem har vi där? Gösta Nilsson. Hej. Var är du ifrån? Tingsryd. Ja, men det är lite hockey där också. Ja, det är jag lite. Det är det inte alls. Du kan välja femman. Ja, det gör jag då. Ja, det gör du då. Du, och det blir färgfemman. Jag rullar den in. Tack så mycket, Björn-Åke. Tack så hjärtligt. Jo, men vad säger du nu att du vill ha till att börja med? Ettan. Det var väldigt vad du var bestämd på den grejen. Nej, där har vi Volkswagen Polo. Värdet på den där är 176 000 kronor. Head and shoulder, knä och tå. Vad tar nästa nu? Nummer 9. 9. Där kommer nummer 9. Det är mat för 15 000. Mat 15 000. Underbart. Tingsryd tar här efter vad då? Ettan är tagen. 23. Ja. Du får inredning för 25 000. Du har mat och du har bilen. Men det är 2 färger kvar. 10. Så du 10? Ja. Ja. I O.
då kom det mat igen. Då vände jag på maten. Och miljonen ska jag säga till dig, den ligger här nere på nummer 18. Då vet vi det. Men du fick en bil, du fick mat och du fick också inredning. Och ingen kan väl vara gladare än du just nu. Nej, absolut. Nej, jag tänkte det. Nej. Det gick ju bra i ishockey med ju. Vad sa du nu för något? Vad sa du? Det gick ju bra i vår ishockey med ju. Ja, visst. Det är jättegott. Det går bra överallt nu. Ja. Ha det bra nu. Hej då. Nej. Nu. Ännu mycket här. Nu ska det hända följande. Det där är vignetten för sista minuten. Förra veckan handlade det om Hurtigruten och den fina resan vann Birgitta Håkansson från Katrineholm. Denna vecka ska nämligen 10 stycken vinnare få 3000 vardera att stoppa i fickan. Men vilka ska då få ringa? Det är det som vi ska avgöra här och nu. Kan du hjälpa mig, tror du, och snurra på det där hjulet så vet vi vilka det är, Joel? Ja, man har ju alltid drömt om att få göra snurra ett sånt här hjul. Ja, det har man, va? Ja. Jag kör. Ja, kör. Härligt. Då är det då med jämnt eller udda slutsiffra eller alla. Vad blir jämn. Det? Jämn. Yes. Jämn slutsiffra. Får alltså ringa 099 315 70 om ni vill ha chans på 1, 2, 3000 kronor rakt ner i flickan. Bland de som ringer så drar vi sedan 10 stycken vinnare. Så tack för hjälpen. Ja. Vem är det nu som hör av sig? Inga-Lill Magnusson. Ja, Inga-Lill Magnusson, vad vi har längtat efter ditt samtal. Åh, tack så mycket. Var finns du? I Åstorp. Jaha, i Åstorp. Ja. Det är nere i Skånetrakterna det, ja. Ja, i närheten av Helsingborg. Ja då. Ja. Vet vad det är, ser du? Jag har varit där några gånger. Ja, visst har du det. Ja, det har jag. Ja. Du, nu kör vi hjulet här. Och du ser, jackpotten ligger på 563 000. Jag hoppas att det stannar på det nu. Jag drog iväg en väldig fart nu. Inga-Lill Magnusson från Åstorp alltså. Åh, oh, vad spännande. Ah, 50 000 kronor till dig, men det var inte så dumt, va? Ja, men det... Jo, nu ser jag det. Ja, tack så mycket. Jättebra. Du, underbart. Åh, vad jag blir glad. Fantastiskt, då blir vi det också. Tack så mycket. Ha det bra nu. Tack. Nu är det så här att det är dags för oss att avsluta för den här kvällen. Och ett stort tack till Joel för att du ville komma hit. Det var underbart att ha dig här. Och lycka till med lycka till med hockeyn framöver och med allt i livet. Stort tack för schampot också. Ja. Du, jag tror inte du tackar när du har använt det. Gör du många poäng under hösten så att vi får in mycket pengar till en förening där på uppesittarkvällen. 5000 kronor alltså per poäng. Nästa vecka är vi tillbaka med Britt-Marie Mattsson i fåtöljen samt Sonja Aldén och The Refreshments kommer då vara på scenen. Och ni vill ju ha autografer. Storma fram. Och godiset ställer jag fram till er. Och Donners för oss ut ur det här programmet. Godis. Med den här penna, musiken. Vilken ska vi skriva den här på?
Lotto presenterades av Volkswagen personbilar, fritidsresor, Sensimar Resorts, hotell för vuxna, cdon.com, ett varuhus på nätet, och Viking Line, kryssningar till Åland och Finland. Ensamhetens timmar i bilen för mig själv. Om du kunde känna det som drar i mig, där jag är många långa mil från dig. Genom regn och dimma, från morgon av till kväll, ensamhetens timmar i bilen för mig själv.